Hej allihopa, det är William idag och jag är själv hemma och ja, vi ska göra alla röstade att jag ska göra Roblox-spel sen debatten, men alla röstade docker och debatt docker. Ska vi gå och kolla vad vi hittar docker? Det här är Josef Babes. Och jag ska leka med det. Okej. Vad är det precis? Nu ska jag leka. Oh, hej! Jag är en docka. Vi ska göra en bra video idag. Och det blir en bra video. Nu går vi in till mitt rum. Hej, det är jag. Okej. Hej allihopa, det är jag och vi ska göra. Guys, det är en bra video då. Okej. Okej, bra. Vi gör en bra video. Okej? Vi gör en bra video. Jag måste gå och kanske... Jag tar... Stäng inte mig här! Stäng inte mig här! Jag är bara här! Okej, guys, det var inte så roligt, men... Guys! Vi kan spela fotboll. Jag är inte där hemma, men... Jag är inte där hemma. Okej. Guys. Vi går i himla tiden. Men andra vill lugna, jag var med Robel, han var gjorde min hababababu challenge, men den batten tappade jag, slog en färg så många gånger. Okej, och det blir Bubbles Challenge också idag, sen in kompis. Look like that, have a bubble. Okej, guys. Jag kommer att kolla i kylen. Nej. Guys. Har vi någonting här? Nej. Har vi någonting här? Nej. Guys. Unscribe out. Här inne. Okej. Vill du? Ett, två, tre. Okej. Han har tyckt att det var roligt, men... Jag ska ta lite mat. Så.
ganska hårt. Here's Anna. It's gonna be a Roblox contest. I'm gonna start with 2 people and 3 people. You're no. Some people, bra. Och alla laddar den. Den är på batteriet. Och alla batterier. Okay. Guys, I come snot. Guys. Men Pablo har slipat in själv. Det är nog bra. Right.
Len guys, I'm not present, man. Okay. I'll go ahead and ask him to be yourself. Lenovo. I'm not going to block it down, man. Come on, W right here. Okay. Goodbye.